och heter Magnus. Känner du den här känslan? Att livet bara händer. Att du vaknar och dagen kommer och går. Och du är med, men inte på riktigt. Du andas, du fungerar, du gör allt rätt. Men djupt inne finns tomheten. Den tysta, tunga tomheten som aldrig helt försvinner. Jag känner den känslan. Mycket väl. Sedan många år. Varje morgon detsamma. Jag stiger upp, jag brygger kaffe, jag sätter mig vid fönstret. Och jag tittar ut. Där ute springer en kvinna. Varje morgon. Alltid vid samma tid. Hon skrattar medan hon springer. Bara så där. Helt ensam. Hon skrattar för att hon lever. Lite längre bort ett par. De grälar. Sedan kramas de. Sedan skrattar de. Barn springer. En gammal man matar duvor. Livet händer där ute. Högt och levande och äkta. Och jag sitter bakom glaset. Med min kopp. Varm och trygg. Och tom. Så tom. Länge sa jag till mig själv att det är okej. Jag är bara lugn. Jag behöver inga stora saker. Jag är nöjd. Men en morgon tittade jag ner i mitt kaffe. Och tänkte. Stämmer det verkligen? Är jag verkligen nöjd? Eller har jag bara slutat känna att något saknas? Den frågan träffade mig. Djupt. Tyst. Som en smärta som gör ont först när man slutat ignorera den. Varje söndag går jag till parken. Det är det enda jag gör regelbundet som inte är plikt. Jag sätter mig på min bänk. Alltid samma. Jag känner varje spricka i träet. Jag känner fontänen framför. Jag känner träden bakom. Jag sitter där och tänker. På livet jag kunde ha levt. På sakerna jag alltid ville göra. En resa jag aldrig bokade. En bok jag velat skriva så länge jag minns. En gitarr som står hemma i hörnet och stirrar på mig varje dag. Jag tänker på allt och känner ett stick. Det tysta, gnagande sticket någonstans i bröstet. Som om en del av mig vet att jag glömt den. Och sedan kommer den andra tanken. Den som alltid kommer. För sent. För gammal. För mycket tid har gått. Dessa 3 meningar är mina värsta fiender. Jag bär dem med mig sedan många år. De är tunga. Men jag har tänkt dem så ofta att de känns normala. Som gamla möbler man inte längre ser. Som bara står där. Fram till den där söndagen. Fram till Henrik. Det är en grå morgon. Jag sitter på min bänk. Luften luktar våta löv och kall sten. Jag håller min termos. Jag tittar på fontänen. Inget vatten. Vinter. Då hör jag steg. Långsamma, tunga steg. Någon sätter sig bredvid mig. Jag flyttar mig lite åt sidan. Jag tittar inte dit. Det här är min bänk. Min söndag. Min tystnad. Då hörs en röst. Gammal. Lugn. Lite hes. Fin fontän, säger rösten. Även om den inte gör något nu. Jag svarar inte direkt. Jag kastar en snabb blick. En gammal man. Mycket mager. En alldeles för stor jacka. Vitt hår. Men hans ögon. Hans ögon är levande. Klara. Nästan lite fräcka. Som om de sett saker de flesta aldrig ser. Ja, säger jag kort. Och tittar bort. Jag hoppas han förstår. Han förstår inte. Eller så ignorerar han det. Han drar ett djupt andetag. Lutar sig tillbaka. Tittar upp mot himlen. Jag kommer hit varje söndag, säger han lugnt. Sedan många år. Han gör en paus. Idag för sista gången. Jag ser på honom. Ofrivilligt. Vad menar du? Frågar jag. Han vrider huvudet mot mig. Ler. Ett litet, stilla leende. Jag är sjuk, säger han enkelt. Inte länge kvar. Därför vill jag komma en gång till. Jag vet inte vad jag ska säga. Så jag säger ingenting. Vi sitter bredvid varandra. 2 män på en bänk. Staden runt oss. Fontänen framför oss. Båda tysta. Thumberthrick Han heter Henrik. Han säger det efter en stund. Helt enkelt. Som om man berättar sitt namn för en gammal vän. Jag är Henrik. Werner, säger jag. Han nickar. Vi pratar först om små saker. Parken.
Vintern. Hur fontänen låter på sommaren. Men sedan frågar han mig något. Han ser på mig. Verkligen ser. Och frågar. Vad ville du alltid göra, Werner? Men aldrig gjort. Frågan träffar mig. Rakt i bröstet. På en plats jag länge undvikit. Jag skrattar kort. Generat. Äsch, säger jag. Det var länge sedan. Han skakar på huvudet. Nej, säger han tyst. Det var inte länge sedan. Det lever fortfarande i dig. Det ser jag. Jag tittar bort. Jag känner något i mig. Något jag inte kan namnge. Något som skam. Något som smärta. Något som längtan. Allt på en gång. Henrik berättar om sig själv. Lugnt. I små bitar. Han säger att han väntat hela livet. På rätt stund. På rätt tid. Alltid väntat. Det känner jag igen, viskar jag. Han ser på mig. Det ser jag, säger han. Han gör en paus. Sedan säger han, jag slutade vänta en dag, för sent. Men jag slutade. Vad gjorde du då? Frågar jag. Han lyser upp. Som en ung man. Allt, säger han. Jag gjorde en resa. Ensam. Med en liten ryggsäck. Jag träffade en kvinna. Jag lärde mig gitarr. Han skrattar. Högt. Jag var hemskt dålig. Men jag gjorde det. 3 år, säger han sen tystare. 3 år levde jag på riktigt. Mer än under alla decennier före. Jag ser på honom. Och jag ser det. Den här mannen ångrar inget. Inte misstagen. Inte de svåra stunderna. Bara åren av väntan. De har han förlorat. Det syns i hans ögon. Inte som smärta. Som sanning. Vi sitter länge. Solen kommer fram en stund. Försvinner igen. Henrik drar in luften. Djupt och medvetet. Som om han samlar den. Varje andetag. Som vore det dyrbart. Sedan ser han på mig. Werner, säger han. Får jag säga dig något? Jag nickar. Den bästa tiden att plantera en trädgård var för många år sedan, säger han långsamt. Men den näst bästa tiden är idag. Jag ser på honom. Jag förstår orden. Men jag behöver en stund. Tills jag känner vad som ligger bakom. Han väntar. Lugnt. Som om han hade all tid i världen. Fast det har han inte. Jag har ingen trädgård, säger jag till sist. Han skrattar tyst. Jo då, säger han. Du har en. Du har bara inte planterat den än. Vi sitter en stund till, sedan reser vi oss. Han räcker mig handen. En fast hand. Fastare än jag väntat. Lev, Werner, säger han. Inte någon gång. Nu. Jag ser efter honom. Han går långsamt genom parken, men rak i ryggen. Med det där ljuset. Jag står kvar länge. Med min tomma termos. Och den meningen i huvudet. Den näst bästa tiden är nu. Kort paus. Du förstår svenska riktigt bra. Men att förstå och att prata är 2 helt olika världar. Vi skapar ett unikt 30-dagars språksystem för dig som bor i Sverige men ännu inte vågar prata. Ingen tråkig grammatik, bara 15 minuter om dagen. Du kan boka din plats nu och få 30% rabatt på kursen. Länken finns i beskrivningen. Expertly, where speaking becomes living. Jag sover inte den här natten. Jag ligger i mörkret och stirrar på taket och orden snurrar i mig. Den näst bästa tiden är idag. Jag stiger upp. Jag går genom lägenheten. Jag stannar vid hörnet. Gitarren. Den står där sedan år. Jag tar den. Jag sätter mig på golvet. Jag håller den bara. Jag slår på en sträng. Den låter fel. Såklart. Ostämd. Jag ler. Ensam i mörkret ler jag åt den ostämda gitarren. Sedan går jag till skrivbordet. Jag tar ett papper. Överst skriver jag. Vad jag alltid ville. Och sedan skriver jag. Länge. Listan blir längre än jag trodde. Göra en resa. Verkligen skriva. Spela gitarr. Tala med främlingar. Vara förälskad. Dansa fast jag inte kan dansa. Ta en risk. Våga något. Gå ut. Bara gå ut. Jag läser listan. Och då kommer frågan.
Den ärliga frågan. Varför har jag inte gjort allt det? Svaret är enkelt. Och det gör ont. För jag var rädd. För att misslyckas. För andras skratt. För smärtan. För allt som kan hända när man verkligen lever. Jag valde det säkra. Alltid. Och det säkra gjorde mig tom. Helt tyst. Helt långsamt. Under många år. Nästa morgon går jag upp tidigare än vanligt. Inget kaffe. Inget fönster. Jag klär på mig och går ut. Bara så. Luften är kall. Gatorna är fortfarande tysta. Jag bara går. Utan mål. Utan plan. Jag svänger in på gator jag inte känner till. Jag tittar i skyltfönster. Jag stannar vid ett bageri där det doftar bröd. Jag går in, köper något och äter det ute på gatan. Det smakar gott. Så enkelt. Så gott. Under de kommande veckorna börjar jag. Jag gör allt på en gång. Inget blir perfekt. Och det är okej. Jag bokar en gitarrkurs. Jag kommer dit och är äldst. Mina fingrar gör ont. Och jag låter hemskt. Men jag låter. Jag gör ljud. Jag spelar. Dåligt, men jag spelar. Jag sätter mig på kaféer och pratar med främlingar. Ibland säger de lite. Ibland pratar vi en timme. Jag bokar en resa. Själv. Till en stad jag inte känner. Jag har ingen plan. Bara en väska. Jag vandrar genom okända gator. Jag sätter mig på en restaurang och beställer något jag inte känner till. Jag går på en danskurs. Jag trampar någon på foten. Jag snurrar fel. Alla tittar. Jag skrattar åt mig själv. Jag skrattar på riktigt. Och jag märker något dessa veckor. Något litet men viktigt. Livet väntar inte på att du är redo. Livet händer när du bara börjar. Kort avbrott. Om du just nu lyssnar på svenska och förstår, gör du redan mer än de flesta. Och om du vill komma ännu längre har jag skrivit något perfekt för dig. En bok full av berättelser som tar din svenska till nästa nivå. Länk nere i kommentarerna. Det svåraste är inte gitarren. Inte den främmande staden. Det svåraste är att visa sig. Verkligen visa sig. Med allt man är. Och allt man inte är. Jag lär känna en kvinna. I ett bibliotek. Hon letar efter en bok. Jag ser den stå bredvid mig. Jag räcker henne boken. Vi pratar. Först om boken. Sedan om andra saker. Vi dricker kaffe. Jag berättar om min lista. Om Henrik. Om den ostämda gitarren. Om danskursen och mina felsteg. Hon lyssnar. Verkligen lyssnar. Med hela kroppen. Och sedan säger hon något som träffar mig. Hon säger, det låter modigt. Jag ser på henne. Jag tänker, modigt? Jag är mannen som suttit vid fönstret i årtionden. Men sedan tänker jag, kanske är det just mod. Inte det högljudda modet. Inte det stora hjältemodet. Utan det tysta, darrande modet. Modet att börja. Fast man inte vet hur det slutar. Fast man är rädd. Fast man kanske misslyckas. Jag är fortfarande sårbar. Det försvinner inte. Vissa morgnar vaknar jag och den gamla rösten är där. Rösten som säger, för sent. För gammal. För mycket tid har gått. Jag hör den. Jag låter den tala. Och sedan stiger jag ändå upp. Det är allt. Bara stiga upp ändå. Min trädgård växer. Den är liten. Den är rörig. Vissa växter dör. Andra växer åt fel håll. Men den växer. Jag skriver nu, varje kväll, lite grann. Ibland bara några rader. Ibland fler. Jag skriver om min dag. Om Henrik. Om gitarren. Om kvinnan i biblioteket. Om danskursen. Om den främmande staden. Om alla små stunder som blir ett liv. Jag har inte skrivit boken än. Men jag skriver. Och det är början. Jag går fortfarande till parken. Varje söndag. Jag sätter mig på min bänk. Tredje från vänster. Bredvid den gamla fontänen.
Men jag sitter nu på ett annat sätt. Jag tittar inte längre bara på. Jag är där. Verkligen där. Ibland pratar någon med mig. Ibland pratar jag med någon. Ibland sitter jag bara och andas och känner tacksamhet. För den här morgonen. För den här bänken. För Henrik. För meningen som ändrade allt. Jag tänker ofta på honom. Om han fortfarande lever. Troligen inte. Men han lever i mig. I det här nya livet. I den här trädgården som växer. Och nu kommer jag till dig. Ja, till dig. Du lyssnar på mig. Eller du läser detta. Och kanske tänker du, det där känner jag igen. Det där att bara titta på. Den där tystnaden, den där rösten som säger för sent, för gammal, för mycket tid har gått. Kanske sitter du just nu vid ditt fönster. Kanske har du också en lista. En osynlig lista. Med allt du alltid ville göra. Och aldrig gjorde. En resa, ett samtal, en början, något vad som helst. Då vill jag säga dig något nu, så som Henrik sa det till mig. På den bänken. Den där grå morgonen. Den bästa tiden att plantera din trädgård var för många år sedan, men den näst bästa tiden är idag. Inte imorgon, inte när du är redo, inte när rädslan är borta. Idag. Med rädslan, med darrningen, med osäkerheten. Livet väntar inte. Det går vidare. Med eller utan dig. Men du kan följa med. Nu. Genast. Med det minsta. Med ett enda steg. Ring någon du inte ringt på länge. Gå ut utan mål. Börja skriva det du alltid velat skriva. Säg ja fast du är rädd. Dansa fast du inte kan dansa. Älska fast du vet att det kan göra ont. Det är det. Det är livet. Inte det säkra. Inte det bekväma. Det äkta. Det modiga. Det levande. Res dig. Gå ut. Plantera din trädgård. Den näst bästa tiden är nu. Det gjorde du jättebra. Nu är nästa steg att tala med självförtroende. Säkra din plats i vår 30-dagars kurs och få 30% rabatt. Länk finns i beskrivningen. Vi ses nästa gång.